Nedräkning pågår. 166 dagar kvar till valet. Och nu har jag bjudit in Anders Ygeman, socialdemokrat numera gruppledare i riksdagen. Och Kristina Winberg, EU-parlamentariker för Sverigedemokraterna som inte varit här tidigare. Många har varit här. och Birgitta Olsson riksdagsledamot i Liberalerna. Mm. Och du har varit här flera gånger, så du kommer ihåg alla möjliga grejer här från den här hur man flyttade. Trevligt att ni är här. Vi ska börja med just det här momentet och sen ska vi prata ideologi. Så man får lite mer tid på sig. Men jag kan ju börja med dig då, som aldrig har gjort det här. Du kan få flytta runt här. Ditt eget parti i förhållande till de andra. Vad kul och ja. att jag fick börja. Det är tur att jag har läst på lite. Mm. Eh, som sagt, vi är ju ett socialkonservativt parti. Vi är helt klart ett mittenparti. Eh, så jag placerar oss här. Vänstern är ju väldigt enkelt. De sätter vi här, allt åt alla. Eh, Socialdemokraterna vill jag placera här i närheten. Långt från mitten? Ja, kanske. rätta till det lite. Ja, så. Det är bara ja, de har ju till och med börjat titta på våra frågor, så att kan vi kan flytta dem lite där till. Eh, Miljöpartiet, ja, det är ju ett stödparti. till... Hos regeringen där... Eh, Moderaterna borde jag faktiskt lägga under oss eftersom de kopierar mycket av vår politik. Jaha, det var en Men eh, plagiat är ju inte lika bra som originalet, så att jag sätter väl dem där. tror jag. Eh, KD... Jag tycker inte man hör så mycket om KD längre. Eh, det är inte så mycket... Uppmärksamhet kring dem. Man vet inte riktigt. Det senaste var ju det här med bönutrop, att man vill förbjuda det. Och Det tycker jag är ju väldigt bra. Jag sätter dem faktiskt... Ja, där kan Men vi sätta just dem. Just i så skulle du ha lagt den bredvid er. Ja, just i den frågan mm. skulle jag ha gjort det. Men det, det finns ju, jag tycker inte de har så mycket, det är inte så mycket... De är egentligen inte ett stort parti med många frågor längre upplever jag det som. Mm. Eh, Centerpartiet. Ja, de är ju lite svåra. Jag tror det kan bli så efter valet, faktiskt att eh, de kommer bli ett stödhjul till Socialdemokraterna. faktiskt. Och att Annie Lööf kanske får käka upp sin högersko. Så kanske får vi se dem där. Men just nu är de väl kanske någonstans här. Mm. Vill jag säga. Då är det Liberalerna kvar. Ja. De sparar jag till sist, därför att jag hade lite tankar omkring dem. Liberalerna vill ju avsätta Sveriges riksdag och få till Europas förenta stater. Så att egentligen borde de ligga utanför spelplanen. Um, ja, vem vill ta upp den bollen? <laughs> är det du som ska göra det, vita Eller är det Anders? Det verkar väl lämpligt att Birgitta får ja, svara. Är jag, ska för Sveriges mm. Nej, men jag tror att det är väldigt viktigt att se att vi har ju inte bara mera den här klassiska höger-vänster dimensionen Nej. längre, utan vi har ju också en annan dimension som ju kommer spela mycket större roll, och då är det ju mer den här Frihetliga linjen med öppenhet, internationalism, samarbete med andra länder och så har vi mer den traditionella linjen här nere där man vänder sig inåt. Den så kallade galtan tan skalan ja, Men mm. Men då skulle jag säga att Vänsterpartiet lägger jag långt ut till vänster, klart men det är ju, det får man ändå säga, är ju ett rätt internationalistiskt parti när det gäller flyktingpolitik och öppenhet. så Jag skulle placera dem långt ut till vänster, men högt upp på den här skalan. Mm. Mm. Socialdemokratin har ju av tradition varit ett väldigt öppet och internationalistiskt parti. Kanske inte längre, utan tävlar ju nu med mera auktoritära partier, att, att stänga gränser och annat. Så att De ligger lång, ganska långt ut till vänster, men jag skulle faktiskt placera dem en bit, en bit här. För att upprepa så är det konservativt? Det är mera konservativt när det handlar om... Och det övre skulle du säga är ja, mer. mera, mera på den nationalistiska mm. skalan. Miljöpartiet tycker jag är ett stort frågetecken nu i svensk politik. Egentligen, om man tittar på deras rötter så borde de ju ligga väldigt högt upp här på en slags toleransskala. Men med tanke på samarbetet med socialdemokratin så får man nog ändå säga att de ligger kring här, skulle jag säga. Jag mm. ta lite eh, Sverigedemokraterna skulle jag nog sätta mycket långt ner i det här hörnet. Vad mm. mm. definierar du igen? Eftersom vi inte kan den där Nej, det viktigt. handlar om Än att det är ett parti då som um, um, vill um, betona det, det nationalistiska och vill, vill stänga gränserna för för flykting, och, och annat. Och det är också parti, jag säga det? att det är ett mycket konservativt parti. Det, och det, och det. Mm. det är ett parti som när för ideal från 1950-talet, jämställdhetspolitiken, som vill sänka bort gränsen och har en mycket konservativa ideal. Eh, Kristdemokraterna är ju ett parti som också ligger mycket konservativt nu och tycker jag mycket har tappat det som var kännetecknande för i tiden. Eh, solidaritet fast liksom på högerkanten. Så Jag skulle lägga dem också långt ut på högerkanten, men något snäpp över. här. Eh, Moderaterna eh, tävlar ju också med en ganska hård för politik just nu så jag skulle väl lägga dem också kring, ja, kring här på den här fronten. Mm. Kanske så här. ska vi lägga till. Eh, och Då återstår Liberala som jag vill flytta in då på den politiska arenan. Och det här är ju de partier som jag då hoppas att Alliansen ska dra Alliansen mot mitten mm. för det är här det finns ett stort väljarutrymme som ingen greppar riktigt på allvar just nu där det finns många medborgare som famlar lite vad de ska rösta på. Mm. Så att då skulle jag vilja placera Centerpartiet och liberalerna i mitten då stabilt men högt upp men långt ifrån socialdemokraterna ser det ut så. Ja, jag tycker att det finns en distans okay. bägge PG:en. Bra, nu är fältet ditt. Det är intressant att, att både Kristina och liksom, lite ritar egna skalor. Kristina lyfter ut Liberalerna och, och eh, vi kör Fok, några andra skalor. Vi lägger men, Moderaterna under. Men, men ska man ta höger och vänster som den här skalan är då är ju, kommer skattepolitiken vara det, det absolut viktigaste. Och Då är det ju så att Moderaterna och Sverigedemokraterna är de två partier som vill sänka skatten mest och sänka den mest för de med de högsta inkomsterna. Det gör att jag placerar dem till höger. De vill också göra Sveriges löntagare otryggare och de vill eh, sänka lönerna för svenska ungdomar. Det är klassiska högerståndpunkter. Sen har vi Kristdemokraterna. De vill gärna vara med i den här klubben men når inte riktigt riktigt dit ut. De kommer lite närmare mitten. Jag skulle säga att. Centern och Liberalerna det är våra två klassiska mittpartier men de ligger till höger och mitten. Vi eh, vill också ha sänkta skatter, men inte i riktigt i samma grad och inte riktigt lika dålig fördelningsprofil. Ungefär som Birgitta placerar dem? Ja, och de, men de har också en, ett starkt socialt patos och, och i Centern ett, ett, ett patos för landsbygden och miljöfrågor som mm. jag tycker är attraherande. Sen har vi eh, Socialdemokraterna här och sen har vi väl Miljöpartiet så och sen tror jag vi ska sätta vänstern där. Ganska långt till vänster, men inte mm. kanske, vi har ändå ett, ett, en Jonas Sjöstedt som har ja, anpassat sig. Det är sig ju intressant mycket. att se att Socialdemokraterna eh, placeras åt olika håll här, beroende på vem som placerar er. Mm. Eh, och samma sak, Moderaterna åker också hit och dit. Här, ni ligger väl dit, förutom att du inte ens ville att de skulle vara med på kartan. Så det var lite nya modeller mm. får jag säga mot mina tidigare gäster som varit inbjudna. Men nu blir det spännande att prata lite mer ideologiskt samtal där jag vill vädja till er, det som våra väljare eller våra säga, tittare, era väljare, hela tiden frågar om. Låt dem inte prata så mycket siffror, låt dem inte prata i mun på varandra. Vi ska se hur det går alldeles strax.